Men det är inte, jag vill ha maten, jag vill inte förstöra min eftermat. Men det kommer... Eftermaten, jag vill inte förstöra min mat. Jag vill inte bara alls maten. Så bara... Ah, nej men lägg av! Ska du göra det eller? Ett eller grejer nu. Kom igen då, du slösar på min film. Det är de här jävla seedsen. Håll min hand. Vill du hålla min hand också? Seedsen är inte god. Alltså jobbigt. Oj, jag vet inte. Aj. Och vi hade såhär bävsalt, såhär pepparbär som vi inte har från det. Jag ska ta ett skön.